Från norr till söder har Sveriges vägar ännu en gång finkammats på trafikvandaler som aldrig någonsin borde fått ett körkort. Men trot eller ej. Vi har hittat 8 stycken förare som på något vis måste ha haft någon gud vid sin sida när de körde upp. De är helt klart Sveriges värsta bilförare. På bilen. Oh, ja! I 10 veckor ska vi följa Sveriges 8 värsta bilister som tävlar om vem som är Sveriges värsta bilförare. Deltagarna får lämna ifrån sig sina körkort som de först får tillbaka när de visar att vår jury en förbättring. Till skillnad från klassiska tävlingar är det här den som åker ut först som vinner det finaste priset. En splitterny bil. Jo, det får jag väl. Så för fan, du kör in i korna. Packa på dem för helvete. Du måste berätta vart jag ska, mamma. Amatörer, säger jag. Så, stanna, stanna. Ja, jag säger det. Vad fan var det? Toaletten. Det var det färdigsketet. Du får fan inte klocka. Vad håller du på? Det där var toppen, va? Sveriges 8 absolut värsta bilförare är just nu på väg till vårt övningsområde strax utanför Stockholm. Och låt mig först få presentera Lena från Falun som inte har kört bil sedan hon tog sitt körkort 1989. Hennes co-driver är kompisen Jonas. Det värsta bil att starta bil. Vad är det för smal? 5 år efter att Lena senast körde bil föddes vår nästa deltagare, Thomas, en riktig fartdåre som kör tillsammans med sin stora syster Karin. Vilken sida sitter bromsen på, höger eller vänster? Vänster. Höger. Jag gillar att köra fort. Desto fortare desto bättre. Och till skillnad från Thomas som gasar först och tänker sen har vi Maria som bara tänker och aldrig gasar. Maria är förmodligen Sveriges långsammaste bilförare. I passagerarsätet sitter kompisen Frida. Gasa på, gasa, gasa på Maria. Gasa, kör Maria, kör. Nu gasar han på, ja. Hör du bussen är skakad. Nej, fy fan alltså. Inte riktigt lika långsam är Tina. Hon är däremot Sveriges mest vimsiga bilförare. Och bredvid Tina sitter stackars kompisen Sandra. Jag är ju här för att folk klagar på min körning. Och jag vill ju visa att jag faktiskt är bra. Nej, folk tycker inte jag är bra. Nej, Tina är inte bra på att köra bil. Och inte heller Linus. En riktig trafikmarodör som tillsammans med kusinen Robin sagt farväl Falkenberg och anlänt till huvudstaden. Nej, nu är det fel, det är fel. Ja, men vad fan säger du? Du får ju vara med och vara kartläsare. Ja, men akta här nu. Ja, men käft innan du är du så att använda dig. Inte allting. Akta kan du hålla käften? Vad tror du om bilarna vi kommer få köra då? Ja, egentligen borde man dra till slutsatsen att det är Ferrari eller Maserati, men man är rikemansland. Stockholm tycker jag är för jävligt. Men fan, kungen tar alla skattepengar och Reinfeldt sitter vid makten och det är för jävligt med. Stockholmsbrudarna verkar vara jävligt bitchiga. Där behöver man ett kontokort för fällan om så att det. Som tur är så kommer Sandy inte från Stockholm. Hon kommer från Malmö precis som pojkvännen Erik. Det är Sandy som sitter bakom ratten, men allt som oftast är det Erik som håller i den. Du får ju från styr i alla fall. Bilen ska jag göra. Dit. Ja. Rätta till sin förare är något som nästa co-driver borde ta till sig. Kinna från Motala kör bil som en fullblodsgalning till hennes mammas stora förskräckelse. Mamma är rädd för min körning så att jag är rädd att hon ska dö. Nej, hon kör mot högt!
Nej. Det gjorde du ju! Ja. Det var inte rött. Vem vet, vi kanske får köra en sån här hummel. Ja, det hade varit kul att mosa den. Kul, du ska inte köra hummel. Jo. Nej. Sista paret ut, en riktig västkustduo. Det är Josef som håller i spakarna, men den som verkligen bestämmer in i bilen, det är kompisen Jörgen. Backa nu, hör nu vad jag säger. Du i bilen ska stå rakt fram. Nu står det en tunn jävel där, och det här såg du inte. Vill att jag ska hålla käften? Ja, gärna. Okej. Tack. En livsfarlig jävla skit. Fy fan. Säg inte ett ord till mig nu då. Bara en kan utses till Sveriges värsta bilförare 2012. Och reglerna är enkla. Ja, vi kommer att börja med att ta deras körkort. Och när eller snarare om de visar prov på bättring kommer de få tillbaka körkortet och kunna åka härifrån med ett fint pris. Som till exempel den här bilen. Ja, en efter en kommer de åka härifrån och till slut har vi bara en oförbättlig själ kvar. Nämligen Sveriges värsta bilförare. Och de som bestämmer vem som kommer bli Sveriges värsta bilförare är våran jury. Körskolornas egen rektor Jeanette Gedbeck Hindenburg. Min uppgift i Sveriges värsta bilförare, det är att se det som eventuellt kan leda till farligheter i trafiken. För detta tävlingsföraren och racinglegenden Patrik Budda Andersson. Jag kommer ha koll på hur de sköter sig in i bilen och framförallt hur de hanterar bilen och bilkörningen. Det är det jag kan. Hej Jeanette. Hej. Budda, hej. Hej. Hur är läget? Bra, tack. Nervösa? Borde vi det? Ja, det kan vara befogat kanske. Ganska mycket faktiskt. Ja. Hela gänget är på väg hit nu så att vi träffar dem alldeles strax. Okej, okay. Så vi har någon minut till där vi kan samla oss. Ja, precis. Ta ett djupt andetag nu. Ge oss styrka. Ja. Mm. Här kommer de, Sveriges värsta bilförare. I 10 veckor så ska de få visa vad de går för tills bara en av dem är kvar. Sveriges värsta bilförare 2012. Hej och välkomna! Tack! Känns det bra? Ja. Vem kommer att vinna bilen? Ja. Inte... Du skakar på huvudet. Eller för liten mig. Ja, det är så, ja. Okej. Ja, nu skulle jag vilja göra så här. Att jag tar och samlar in era körkort. Ska jag kunna få det? Tack så mycket. Så, tackar. Nu gör vi så här. De här behåller jag. Och jag tycker väl egentligen att vi kan väl köra igång på en gång, va? Lika bra. Gör det? Mm. Bra, då drar vi. Och det är först när juryn tycker att deltagarna skött sig som de får åka hem med sitt körkort och ett fint pris. Vi pratar om svängcentrum. Ja, då var vi igång och medan Jeanette och Budda går igenom första övningen passar jag på att provköra banan. För att få reda på hur illa ställt det är med våra deltagares bilkörning är första övningen ett precisionstest som börjar med en slalombana. Vi börjar lugnt med soptunnorna. Sen kommer en serie av hinder där det gäller att ha koll på hur stor bilen är. Först ska man köra igenom det svarta hålet för att sedan ta sig förbi 2 stycken vattenhinder. Nästa hinder är en samarbetsövning där vi får se hur bra samspelet mellan våran förare och deras co-driver är. Men eftersom jag har någon att samarbeta med så har jag med mig en liten assistent i form av en pinne. Och så ska man trycka samtidigt. Och när man gör det så öppnar sig bommen och så har jag 10 sekunder på mig att komma över här innan bommen åker ner. Sen är det bara ett hinder kvar, spången. Här gäller det att vara väldigt noggrann och placera bilens däck rätt. Och sen bara fortsätta över. Så lugnt och stilla, och så är man i mål. Och nu är det dags att släppa ut våra förare i banan. Sveriges värsta bilförare. Först ut är Falkenbergs finaste, Linus och Robin. Han får inte plats. Fan, jag kommer skratta. Vill du ha den här jävla muffen framför mig? För jag tänker på en grej då. Du får raka den. Ja, jag kör jävligt kungligt faktiskt. Det är... Varför ska man köra sakta när man kan lägga ihop skyltarna på vägen? 30 här ju. Slår man ihop 230-skyltar så blir det 60. Som förare är Linus väldigt impulsiv. Så det är lugnt. Ja, men fan är det? Skriks som en jävla käring. Ja, han gör det han känner för. Nej, det är rött. Fan, kör inte.
Okej, nu är det krypkörning som gäller. Krypkörning? Ja. Fan sitter du i bilen för? Nej, krypkörning är inget för Linus inte. Där är de iväg och fort går det, men inte speciellt bra. Käringar, stopp! Linus vill så gärna att det ska gå fort. Kusinen Robin tycker något helt annat. Ta det lugnt nu. Ta det lugnt! Ta det lugnt! Ta det lugnt nu. Ta det lugnt! Ta det lugnt! Ta det lugnt här igenom. Ta det lugnt nu. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Akta så att du inte svinger någonting. Ta det lugnt nu. Ja, ta det lugnt här nu då. Jag når inte. Jag når inte. Men vad fan, är du efterbliven eller? Grabbar, grabbar, grabbar. Ta det lugnt. Kan du inte köra lite försiktigt i alla fall? Ta det lugnt här nu. Ta det lugnt här nu. Linus borde nog ha lyssnat på sin kusin. Maria, Sveriges förmodligen långsammaste förare, gör sig redo att köra. Ja, det här med bilkörning alltså. Det här med att trampa på gasen är inte riktigt min grej, utan jag känner mer för att jag måste reka läget hela tiden. Kolla höger, kolla vänster. Där kan det komma någon, där ett övergångsställe. Är det bevakat? Är det grönt? Är det rött? Vad gör jag? Jag ska växla, jag ska frikoppla. Det är väldigt mycket att tänka på. Så... ja, därför tar jag det lugnt. Gasa på, gasa, gasa på Maria. Gasa, gasa och lägg dig till vänster. Så, nu. Kör Maria, kör. Gasa, frikoppla, lägg i tvåan. I uppförsbacken. Ja, du kan inte köra ettans växel, så. Maria som förare upplever jag vara väldigt, väldigt försiktig. Men han vill komma förbi. Nej, han ska parkera. Lite som en pensionär kan man säga, som är ute på sin söndagskörning, tar fram bilen kanske 2 gånger om året, ska köra en runda och tror att hela världen står stilla ungefär. Det är Maria. Aj! Vi ska mälla här nu. Ni får inte... Så. Ja, skit i det. Det går jättebra. Varför stannade den nu? Ja, allt det här gör mig riktigt orolig. Ja, men hon tror ju att bilen går framåt om hon gasar. Ja, fast släpper säkert... man inte kopplingen så blir det inte bra. Ja, detta kommer inte gå. Stanna! Åh, helvete. Fan, det är så nära. Har du inget hjärtat kvar nu? Det gör inget om ni kör idag heller. Nej, det här är helt otroligt. Ja, nu ska vi köra för de där smala bräderna. Ja. Du ska ha ett däck på varje. Men vad händer om vi missar liksom, känner jag? Men håll i hatten alltså. Ja, det känns ju lite så. Hur fan ska man veta vad man är? Det är ju totalt livsfarligt. Men jag tror fan vi är stabila. Nej, men helt seriöst. Vad säger du, Frida? Nej, jag säger inte så mycket faktiskt. Men vi får nog jobba lite på... Alltså, man ska jobba på träffsäkerheten. Oj. För att vara mig, alltså jag tycker detta var en prestation. Utan dess like, alltså jag är himla nöjd. Josef och Jörgen. Ja, Josef och Jörgen ska nu visa var skåpet ska stå. Och enligt Josef kommer det inte bli några problem. Jag är duktig på att köra bil, det är det. Jag kan, om jag får tycka själv så, förutom Jörgen kallar inte med mig, det kan jag säga dig. Och alla andra kompisar håller inte med mig, men jag tycker ju att jag är bäst. Vad var det nu? 50 va? Står du 30 där? Ja. När Josef kör bil så kör han, jag tycker han kör väldigt ryckigt. Ja, nu kör du mot rött också. Ja. Blinkers, det existerar inte. Oj, glömde du blinka? Ja, det är vanligt. Om Josef inte hade haft med mig så tror jag inte han hade klarat sig ganska bra. Nej, Jörgen tycker inte om Josefs bilkörning och det är han inte sen med att berätta för sin kompis. Hur fan ska jag nå det jag tänkte? Ja, jag får köra ner lite. Ja, du får backa. Jag når ju för fan inte. Hur fan ska det gå till? Hur i helvete ska jag nå den? Nu är ni skötta armarna. Men vadå själva? Fan va? Kan du nå den också då? Det här känns livsfarligt. Åh, herrjävlar. Hur fan ska jag nå det jag tänkte? Okej. Hur fan ska det gå till? Ja, men vad fan du... Men, tryck! Jo, kom igen. Kör på! Okay. Ja, så rakt fram. Kom igen! Åh, herrejävlar! Nu, här då! Hur ska du göra här då? Ja, hur fan ska det gå till? Nej, men vad fan? Jag tar nog fan med på mig bältet här.
Gasa på. Nej, men vad är detta? Stanna, stanna. Skit i. Stäng av bilen. Helvete. Ja, jag är här för att jag inte har kört bil på 22 år. Och hur känns det för bästa kompisen Jonas att Lena inte kört bil sedan 80-talet? Fast lite rädd är jag ju. Måste jag känna. Jag är jätterädd för att jag ska ta fel på gasen, bromsen, växeln, allt. Jag kan knappt växla. Längst till höger, kolla där. Längst till, bland pedalerna. Till ja, höger. Det... Vad är det? Nej, men längst till höger, det är... Vänta nu. Det är bromsen. Nästan. Nej, det är gasen. Ja. Du blir alldeles för det gas. Ja, du är det. Du får ett djupt andetag nu. Ja. Mm. Jag ser fram emot detta. Gör ni det? Ja, det här blir ja, bra det här. Lycka till. Tack. Välkomna tillbaka till programmet som korar Sveriges värsta bilförare 2012. Vi är i full gång med säsongens första övning som är en precisionsbana. Och på start så står Lena redo. Och hon har inte kört bil sedan 1989. Säkerhetsposition. Mm. Okay. Vet hon verkligen inte vilka pedaler som är vilka? Nej, men längst till höger, det är bromsen. Nej, hon vet att det finns tre namn, men inte vilken som är vilken. Inte vad de har för funktion här? Okej. Okay. Ja, jättebra. Vänta nu drar hon. Nej, men... Vänta. Nej, men... Lena är ivrig och det kan man ju förstå om man nu inte kört bil på 22 år. Men det går ju inte. Jo, det går. Nej, titta, bilen lägger av hela tiden. Ja, så kom man fel in i det. Ja. På bilen. Oh, ja. Vad ska jag nu då? Nu ska vi in i den där. Hittills går det ju ganska bra. Få se nu om hon prickar rätt pedal när det blir mörkt. Men jag visste inte att jag tog vatten där. Hjälp! Nej, men hon måste ha tagit fel på pedal. Nej! Så. Vad ska jag göra då? Jag kör fram. Ja. På med bilen. Jaha, oj. Nu ska vi upp på de här... Sakta, stanna lite. Stanna lite. Inte rör ratten. Bromsa. Nästan. Nästan. Berätta nu. Vilken är kopplingen? Vilken fot trycker du ner då? Vänta. Ja, det är åt det hållet, men det blir väldigt tokigt om du trycker med höger fot. Det här är kopplingen. Okej, okay, sen kan man antingen bromsa eller gasa. Men vilken fot gör man det? Vi tar bromsen bil. Nej, men bromsen är vänster. Nej, det är inte. Nej. Ja, när det gäller gas och broms så är det är ju ett stort problem. Ja. Det, ja, jag måste memorera nu. Ja, vi får räkna så ettan, tvåan, trean. Ja, det blir bättre. Det, ja. Ja, vi får se hur Lenas nya taktik fungerar i nästa övning. Men innan dess så är det syskonparet Thomas och Karins tur. Det får inte ha stereon på sen, vad som ni vet. Nej, men den åker på nu. Mm. Fett fränt. Ja, jag tycker jag är ganska bra på att köra bil. Duger i alla fall. Det antar jag är här då. Nej, det var det inte. Du får inte köra in. Får man köra in här? Nej, jag tror det var inte riktigt. Ett par gånger har vi kört ner diken. Har vi kört ner diken 5 gånger kanske? 6. Han har inte koll på hastigheten. Det är 50 här. Ja, jag ligger bara på 60. Han har inte koll på säkerheten. Vet du, man kan göra fler än en sak samtidigt. Inte du. Kul bil. Aj! Bilen är en leksak för Thomas, ja. Nej, gud! Oj! Vad fan ska jag nu då? Jag vet inte! Vad är det då? Är pipen? Va? Nej! Hur ser du ut, tycker du, Thomas? Lite snett, bara.
Jag kör som jag vill, när jag vill, hur jag vill och en gång till. Jag är en bra bilchaufför för att jag... Att vara en bra förare innebär... Alltså, hur är en bra bilchaufför? Alltså, antingen kör fort eller kör långsamt. Det är därför jag är bra, tror jag. Det beror på vart jag ska köra. Det är väl det? Ja. Men du... Akta trottoar! Oj, det kommer bilar. Du vill inte blinka här, eller? Men det finns ju inga bilar som kommer emot oss. Hon hänger över ratten och sitter och skriker åt folk. Hon... Alltså jag blir typ helt livad. Jag vill helst ta över ratten så fort jag sitter bredvid henne. Men vad fan gör du? Vad fan? Kom igen då, vad fan? Jävla skit. Alltså jag hoppar helst och åker med henne. Så egentligen helt livet för att vara här. Men det blir nog bra. Och sen ska vi in mat. Ska vi in här? Ja. Ska vi det? Oh my god. Oj! Vart ska vi nu då? Vart ska vi? Här emellan. Okej, bra, men... Hur gör du nu? Här, stopp! Men jag måste ju nå! Jag kan känna så här, jag vill inte att de kör mer. På en skala 1-10, hur bra tycker du att det gick? Var ärlig. 8. Då var det dags för Kinna från Motala att visa vad hon är bäst på. Nej, de hör! Kinnas mamma har rätt. Vi hör och ser allt. Framförallt har vi sett hur Kinna kör bil utanför övningsområdet. Jag tycker om när det låter lite om bilen och gasar lite. Och tutar roligt att göra. Jag tycker det är gött när det går undan, helt enkelt. Kinna är med i programmet för att hon kör för fort. Nej! Vad jag får jackefack, det är på riktigt. Nej, hon kör på trött! Nej. Det gjorde du ju! Det var inte rött. Som förare är Kinna snabb, ofokuserad och impulsiv. Varför att Kinna gör fel? Hon gör ju fel! Det är förfärligt inte klart! Ah! Ah! Hon är! Jag tänker backa. Jag är ute på att komma väldigt! Du skojar! Vad gjorde du? Varför ända in i glödheta? Stannar du inte när du har dra med dig rampen typ 15 meter längre bort? Där du har någon som fastnar under bilen. Om det hade varit en cyklist, kanske det hade varit en, något annat, en kundvagn. Då hade du bara kört och känt, ja, det låter lite illa. Jag såg inte. Du såg inte det, nej. Jag trodde jag var framme. Nästa par, Skånes Brangelina. Och varför Sandy är med i Sveriges värsta bilförare får vi svar på här. Jag är här för att jag ska träna och bli bättre på att köra bil, antagligen. För att Erik, min sambo, tycker inte att jag kör så bra bil eller ofta har koll på läget och så. Typiska Sandy-fel i trafiken. Kan vissa skyltar kan hon ju inte. Du kör nog lite fort, va? Sakta ner. Det är ju inte fort, det är ju för fan 70. Men kolla skylten. Var det 30? Hon kör för fort. Inga folk. Hur kör vi? Stark! Där, de har företräde. Och sen då att hon respekterar inte de andra. Hon ska alltid fram först. Du ska åt höger liksom, men du visar inte att du ska åt höger. Som jag har sagt nu 1000 gånger, blinkers. Om det inte är någon bil bakom, varför ska jag använda blinkers då, snälla? Ja, men det är ingen bil. Var ska jag blinka? Nej, Erik tycker inte att sin flickvän kör speciellt bra. Så han hjälper gärna till, fast det är förbjudet. De tunnorna där. Och så håll dit lite. Men nu är han där och tallar på ratten, ser du det? Ja. Men kör på. Är det verkligen lugnt? Ja, du kommer igenom. Alltså, det är lugnt på den sidan, den okej, håller jag. Okej, jag tar på dig nu. Nej.
Du får fan styra i alla fall. Det gör jag ju. Och så med. Fittas, och så tar ut svängen igen. Så, med den. Akta, kör på den. Mycket. Så. Och där kom handen igen. Så håll koll på däcken. Helt däck här. Alltså, de är hit. Men fan. Kolla däcken. Kolla. Känn däcken. Men jag ser ju inte däcken. Nej, men du märker du. Nej. Ah, shit! Där åkte du av. Fan också. Men vem var det som styrde ner bilen här? Var det du eller Erik? Alltså, det var jag. Eller var det det? Tillsammans är vi, så skyller vi inte på varandra. Välkomna tillbaka till programmet som utser Sveriges värsta bilförare 2012. Vi har precis avklarat första övningen som till juryns förskräckelse gick sämre än väntat. Vi får se om det blir någon bättring nu när det är dags för övning nummer 2. Fickparkering. Och för att juryn verkligen ska få reda på våra deltagares färdigheter har de hittat en backe att fickparkera i. Det gäller att köra upp för backen och fickparkera i den lediga luckan. När man är godkänd får man en signal och då är det bara att ta sig ut och upp till tunnan där man vänder. Sen kör man ner för backen till nästa lucka och även där gör man en så kallad fickparkering. Något som man måste kunna om man har körkort. Kommer de att klara det? Ja, det vet i tusan. Det handlar trots allt om Sveriges värsta bilförare. Ja, nu är de Sveriges värsta och kanske värsta av dem alla är Linus från Falkenberg. Vet du vad Peter Pan säger? Hello, you want to see my tingling? Vad fin är man. Skärpa tjockis. Akta nu så att du kör in i bilen. Akta diket. Det är en liten fransk teknik där man flyttar på bilen bakåt. Ja, precis. Man skaffar sig plats. Bumping parking. Ja. Fan. Jag är på den bilen igen. Ja. Akta bilen! Ja, men den är inte i närheten. Akta! Satan! Men vad gör han, snälla den? Och eftersom övningen inte går på tid får man hålla på hur länge man vill. Men för helvete. Vi flyttar biljäverna bak istället. Så här gör man i Halland. Så. Nu blir det skitbra. Flytta på bilen för fan. Det kan man visst göra. Man ska bevisa att det är mina lackrester på. Ja, det är ju bra att Linus gjort luckan lite större. För nu är det Lenas tur att för andra gången sedan sent 80-tal köra bil. Och försöka hålla reda på de där lömska pedalerna. Nu är det ju jätteviktigt att Lena har koll på gasbromskopplingen. Ja, men nu har ju du lärt mig 1, 2, 3. Ja. Det här är 1. Det här är 2 och det är 3. Ja, vad heter det då? Ja, ska vi ta det en gång till då? Mm. Längst till höger. Vad har vi där bland pedalerna? Ettan. Till höger på pedalen. Ja, det är ettan för mig. Okej, vad heter det mer än ettan då? Ettan, tvåan och trean. Okej, vad är ettan? Ettan är växeln. Nej, vänta nu. Ettan, det här är växeln. Ja, det är längst till vänster. Ja. Det är kopplingen alltså. Ja. Och till längst till höger som är då trean för dig va? Det är gasen. Okej, och däremellan? Det är tvåan. Och vad är det då? Nej, men nu blir det ju fel. Nu blir det fel. Ja, ett, det är kopplingen. Ja. Två, det är gasen. Och tre är bromsen, för det är det sista man gör. Nej, men vänta nu. Det har varit lite galet va? Lenas nya namn på pedalerna är alltså ett koppling, två gas, tre broms. Hur lätt som helst. Ja, så stannar du precis bredvid den där bilen. Här? Ja. Och där hittade hon den pedalen. Ja, det var bromsen. Mm, det var bromsen. Och hon skulle trycka ner kopplingen, alltså trean. Och så rullar du bara lite bakåt. Och så tänker du jättesakta. Och så vrider du resten så. Så? Nu. Ja, vrid. Stanna. Det där var ju snyggt. Det kan vara precision. Eller hur? Det där var snyggt. Kör fram lite ditåt. Oj, hjälp.
Det är inte bara pedalerna man ska hålla reda på, även åt vilket håll man ska. Och det överlåter Lena till Jonas. Och så vrider du ratten så jättemycket så. Men då kommer jag åka in där. Nej. Och så så. Ditåt. Ja. Och så svänger så. Andra hållet. Andra och så mycket du kan dit. Ja, andra hållet. Ratten ditåt, framåt. Det är mycket för Lena att hålla reda på. Ett och två och tre, snurra hit och dit. Nej, fickparkering är alldeles för svårt för Lena som inte kört bil på 22 år. Men vad tycker Kinna om att fickparkera? Fickparkera? Jag gör aldrig det. Fickparkera kan jag inte göra. Jag har svårt att hitta det här att komma in från rätt håll. Men om det är en backe utan bilar, då går det fickparkera hur lätt som en plätt. Får jag köra in där nu eller? Du får inte... Nej, jag skulle backa in. Skulle du backa in? Nej, så bara. Det kvittar väl. Och sen tittar du framför. Aktar du bilen där. Och sen kör du. Nu, fullt rattansvar. Kan man göra så här skit? Nej, så kan man inte göra. Nej, det kan man inte göra. Det blir dyrt. Nej, fick parkera mellan två bilar är inget för Kinna. Istället kollar vi om Erik lyckas hålla händerna borta och låta sin flickvän parkera helt själv. Nu kommer det bli att du tar över och hjälper mig. Vi får se. Alltså ofta så får jag inte fickparkera själv för att han blir så irriterad att jag tar så lång tid liksom för att jag inte är så duktig på det. Så det är alltid att Erik tar över liksom och fickparkera istället för mig. Närmare. Så jag lägger i backen. Ja, om du är klar. Som trög. Mm. Är den i backen nu då? Det märker du. Men den är inte i backen. Men om jag går och tar en kaffe så länge då? Ja, det kan du göra. Alltså vilken är back? Alltså, den är helt trög. Jag kan styra någonting. Så, nu är det back, eller hur? Ja, det märker du. Den går framåt. Då är den inte back. Där. Reverse. Alltså, den måste vara jättestark för att tunna backen i den här bilen. Så. Du lyfter den, kanske? Alltså man blir helt varm, den är helt trög, den växelspaken alltså. Sluta nu. Erik lät i alla fall ratten vara i fred den här gången. Vi lämnar Sandy och Erik för att få reda på vad dragläge är för något. Dragläge är ju när man gör så här. Alltså du vet med fötterna, du vet, när man ska hitta rätt läge. Hur ofta gör jag det här liksom? Kollar du i backspegeln också att du ser... Men jag har inte fixat backspegeln. Kan du kanske trycka ner den där? Hur då? Vet du vad? Alltså du vet att det är ett stup där bakom. Ja men det är den jag är skiträdd för. Men hur är det nu? Ja det är ju skitenkelt med broms och koppling och gasa och... Gasa? Och gasa. Sluta! Du ska vara glad att jag vill använda bromsen någon gång. Men låt bli det! Jag tror att han kommer att klara det här. Och här visar Thomas hur enkelt det faktiskt är att fick parkera i en backe. Att vara minst dålig bland Sveriges värsta är inte fy skam, tycker juryn. Det känns ju som att man har rätt bra kontroll på pedalerna. Det är inget... Superbra varv på motorn. Superbra koll på dragläget. Fantastiskt. Han är ju den enda som inte har på någonting än så länge. Och det är ju bra. Thomas, Karin, Thomas. Bra. Fantastiskt. Ja. Bra. Att det är trixigt att fick parkera, ja det vet ju de flesta. Här passar Maria på att visa hur svårt det kan vara att köra förbi en tunna. Akta dig där. Vad är det jag ska akta mig för? Du måste ratta ganska mycket åt vänster. Alltså vi kommer få backa igen, vi skulle bara byta passiv. Bromsa! Ja men det står still i alla fall, jag vet inte. Väl runt tunnan vill Maria visa att man inte alls behöver backa när man ska fickparkera. Ja, men det kör vi på. Någonstans har jag ett minne av att man ska glida fram så här. Så jag kände nog mer att du ska glida in så här snyggt och smidigt och lite sån här skön pose in där mellan de här två bilarna. Men det blev lite för tätt. Mm.
Välkomna tillbaka till Sveriges värsta bilförare. Vi är i slutskedet av övningen fickparkering i backe. Och sist ut för dagen är Josef och Jörgen. Men innan de startar vill Josef berätta en liten anekdot. Starta i backar, det är ingen svårt. Det har jag gjort många gånger förut. Bort på ett ställe som heter Lysekil på Skånraffs. Ett ställe. Och det har jag gjort många gånger. Men det med att backa i backe, eller parkera en backe, det får vi se riktigt hur det går. Kör du rakt fram lite grann? Så. Kör fram, ha? Då kör du bort och vänder där. Oj, nu ska han åka till någon annan ort och vända. Ja. Jag ska till att vi stannar. Jag vet inte hur vi ska köra. Hallå? Ja, men... Hallå. Josef! Hej! Hallå. Hallå! Han drog. Och så vände. Ja, det kan jag. Så. Det var ju stort. Ja. Nu kör du en bit till. Att ha Jörgen som co-driver är nog skönt så länge man gör rätt. Tittar du i backspegeln, ja. Och det är den backspegeln och så kör du. Ja. Kör inte för fort! Nej, nej. Nej. Amatörer, säger jag. Vadå, Jörgen? Gör fel. Vad är det fel? Hur ser du den bilen bakom där? Jag ser inte den överhuvudtaget. Nej, du ser inte den alls. Nej. Lär dig titta i backspegeln. Ja, men du... Alltid ska du kolla i backspegeln. Du kollar i backspegeln där. Men du kör ju för fan snett! Den bilen står ju för fan så! Jag ska ju stå så! Vad har du lärt dig egentligen? Du gör det som du vill själv nu då. Gör på ditt eget sätt då. Gör på ditt eget sätt. Ha gas. Ja, ha gas. Ja, titta du. Det här kommer gå åt helvete, men det får gå. Kör fram istället. Gör det då. Ja. Gör du så. Och nu när Jörgen tappar tålamodet gör även vi det och avslutar övningen och går vidare. Jag tycker dagen har gett oss ganska mycket ändå. Jag tycker det har varit skitkast på vissa håll och det hände för lite. Man vred fulla rattutslag och det var dålig bilkontroll helt enkelt. Juryn ska nu bestämma om någon gjort sig förtjänt av att få tillbaka sitt körkort och åka hem i en ny bil. De ska även utse vem som varit veckans värsta. Ja, nu sitter deltagarna inne i fikarummet och väntar på domen. Vad säger ni om första veckan? Ja, det är ju ett gäng glada laxar vi har där inne, men urusla bilförare hela högen. Ja, jag måste faktiskt säga att det var lite värre än vad jag hade förväntat mig i år. Men vi gör så här då, vi går igenom paren. Vad säger ni om Maria och Frida? Maria, hon sitter så nära ratten så att hon tutar ju om hon andas alltså. Du måste ju... Ja, detta kommer inte gå. Hur klarar hon fickparkeringen då? Ah, ingen vidare. Hon var ju emot alla möjliga bilar och tunnan släpade hon ju med sig hela varvet. Så att, nej. Ja, och sen slutade hon det hela med att kila fast bilen. Så att det var ju ett misslyckande redan där. Och vad säger ni om Tina och Sandra då? Nej, första övningen så rev hon ner både vattentunnor och vi fick avbryta efter halva banan. Här, stopp! De bästa vännerna Josef och Jörgen då? Ja, Josef kör ju inte själv överhuvudtaget. Han lyssnar ju bara på vad Jörgen säger. Och Jörgen säger inte alltid snälla saker. Hur fan ska jag nå det, jag tänkte? Jag når ju för fan inte. Hur fan ska det gå till? Hur i helvete ska jag nå det? Nu är ni kött armarna. Men vadå själv? Fan! Och så syskonparet, Thomas och Karin. Ja, vad det gäller den här precisionsbanan så gick det väldigt, väldigt ryckigt. Det är mellan de här som jävlar. Men däremot på fickparkeringen så briljerade ju faktiskt han. Och så den minst erfarna fast ändå tillhör de äldre, Lena, tillsammans med Jonas. Ja. Har inte kört bil sedan 89. Hon har ju sagt att hon inte gillar att köra bil, vilket uppenbarligen är sant eftersom hon inte har kört bil. Men nu verkar det som att hon har fått lite nytändning. Hon vill ju lära sig det här med pedaler. Ett, det är kopplingen. Ja. Två, det är gasen. Och tre, är bromsen. För det är det sista man gör. Viljan finns, men det krävs jättemycket träning om hon ska kunna bli en schysst bilförare. För hon... Nej, jag känner mig jätteosäker. Ja, så har vi mor, dotter, Lea och Kinna. Ja, du. Hennes devis i livet är ju fort och fel. Första precisionskörningen var det bara helt galet. Alltihop. Och hon är ju definitivt en av de farligaste chaufförerna eller förarna vi har här i det här programmet. Och så kärleksparet, turturduvorna, Sandy och Erik. På andra sidan. Och så håll dit lite. Okej. Och så tutsvängen igen. Akta. Ja, den kärleken lär inte bli långvarig. För att? Det är ju så här att vi har ju knappt sett hur hon kör bil, Sandy, för att han lägger sig i, Erik lägger sig i hela tiden. Så att vi vet ju knappt hur hon kör.
Och så Falkenbergs finest, Linus och Robin. Mm. Linus tror jag önskar att han körde bättre bil än vad han gör. Det är ett par som vi ska hålla ögonen på. Framförallt hans humör också, Linus. Ja. Men vad fan, är du efterbliven eller? Akta! Satan! Så sammanfattningsvis så skulle man kunna säga att det är ganska kast i den här gruppen. Ja. Ja. Så det handlar verkligen om Sveriges värsta bilförare. Det kan man lugnt säga. Här finns mycket brister att ta hand om. Ska vi ta in dem? Det gör vi. 8 förväntansfulla bilförare ska nu få reda på om någon av dem gjort sig förtjänt av att få tillbaka sitt körkort. Och vem i gänget som är veckans värsta. Hej, välkomna. Tack. Budda och Jeanette har konfererat och ni har kommit överens om vem som är den bästa av dem. Men framförallt, vem av er som än så länge har titeln den värsta bilföraren? Så Budda, vi börjar med den värsta. Vem? Ja, som vanligt är det inte lätt. Det finns ju en hel del att välja på i årets gäng här. Men vi har ändå hittat en person som... har visat sig ha väldigt dålig kontroll på bilen. Det låter ju faktiskt som att du beskriver hela gänget. Ja, det gör jag tyvärr inte. Men det är så att Maria, det är du som blir värsta föraren den här veckan. Maria! Maria och Frida. Här, varsågod och sätt på de här t-shirtarna nu. Det jag vet, vi kan kalla dem för de värsta t-shirtarna. Eftersom juryn har utsett dig... till den värsta bilföraren så här långt. Så får du och Frida ha på er de här t-shirtarna. Så vi vet att det är ni som är värst för tillfället. Hur känns det? Ja, det är just jäkligt tungt. Mitt hopp, det var liksom här uppe. Jag kom in med gott självförtroende. Och allt är bara raserat nu. Man kanske inte kan tro det. Men det är så att juryn, Budda och Jeanette, har lyckats enas om att det finns någon här som är den bästa föraren. Jeanette. Ja, trot eller ej. Efter första dagens övning så var det ju inte så mycket att hoppas för. Ingen av er tog sig ju i mål. Men vem klarade att fick parkera i bägge luckorna utan att köra in i någon annan? Jo, det var faktiskt Thomas. Bästa förare! Thomas bästa förare kom åka härifrån med sitt körkort i en ny bil. App. Sakta i backarna här nu. Lite mer än så kräver vi. Att fick parkera, det har inte krävt många dödsoffer. Men att köra så vårdslöst som de flesta av er gjorde på banan, nej, det släpper vi inte hem. Att vara trött i trafiken, är det farligt? Livsfarligt. Ja, det är verkligen en av de största riskerna som finns. Okay. Då tycker jag att vi gör så här. Ni kommer inte att få sova innan nästa program. Så ska vi se hur farligt det här är, att vara trött i trafiken. Jag ser verkligen fram emot det här och det här är ju ingenting som ni vill missa. Det känns som man vill börja böla faktiskt, man är så jävla trött. Jag ska säga att jag aldrig känt mig så jävla trött någon gång. Man hör fel saker. Man säger fel saker. Så, stanna.